Det här är Gralen, ett webb-tv-program om musik med lyssnarupplevelsen i centrum. Sedan vaxrullens födelse i slutet av 1800-talet har det spelats in oerhörda mängder musik. Så mycket att tillgången idag nästintill är obegränsad. Vi på Gralen finns här som en guide i denna snåriga musikdjungel. Vi kommer att jaga musik i skivbackar, på klubbar, festivaler och på nätet. Överallt där musik av tidlös kvalitet kan tänkas dyka upp. Vi kommer att röra oss fritt mellan genrerna och låta musiken tala det språk den vill. Vi kommer att prata med människorna bakom musiken, ta reda på vad som har influerat dem och hur de lyssnar på musik. Vi på redaktionen kommer framförallt göra vad vi kan för att det här programmet ska vara en lägereld för alla som letar guld i skivbackarna. Jag som leder programmet heter Magnus Olsve. Jag är journalist men har också en bakgrund som musiker och DJ. Jag vill att fler människor ska få upptäcka den där fenomenala popsingeln från 1968. Ni vet, den som får hjärtat att slå volter av lycka. Jag vill ge musikjournalistiken det utrymme den behöver för att helt och hållet kunna vara trovärdig. I det här avsnittet ska vi träffa singelaktuella Strängen som berättar om sitt förhållande till musiken och dessutom bjuder på en exklusiv version av Dundertågets låt Delad vårdnad. Men först ska vi ta en tur till Sankt Eriksplan i Stockholm som är ett av Europas främsta centrum för vinyl- och CD-skivor. Trots internets möjligheter till fildelning ökar försäljningen av musik. Det här gäller både streamad musik och musik i fysisk form. Enligt branschorganisationen IFPIs senaste siffror ökade den totala musikförsäljningen i Sverige år 2015 med hela 8,6% jämfört med år 2014. Intäkterna från enbart streamade musiktjänster ökade med 10,6% medan vinylförsäljningen ökade med 54,3%. CD-försäljningen däremot har minskat med 12%. Utöver detta tillkommer second hand-marknaden som är svårare att få grepp om. Vi vill undersöka livet på skivbörsarna. Därför begav vi oss till Sankt Eriksplan i Stockholm, som är ett av Europas främsta centrum för begagnade vinyl- och CD-skivor. Vi ville lära känna skivköparna och ta reda på varför just Sankt Eriksplan har blivit ett centrum. Vi har besökt Micke Golos som stått bakom disken på skivbörsen på Sankt Eriksgatan 71 i över 40 år. Golos växte upp i 60-talets London och blev som sexåring förälskad i Dusty Springfield. Sedan dess har han ägnat sitt liv åt musiken, genom skivbörsen och som DJ på inflytelserika soul- och reggae-klubbar som Zanzibar och Club Studio One. Skivbörsen är fylld till bredden med musik, oberoende av smak och modeväxlingar. Men det är inte bara skivorna som lockar människor till skivbörsen. Den är också något av en mötesplats för de mest hängivna av musiklyssnare. Hänger du ofta på skivbörsen?
Här hänger jag ganska ofta, ja, för det är på vägen hem från jobbet. Så okay. Går jag förbi här, ungefär som en bar utan alkohol. Mm. Man går in och säger hej och ser vilka som är här och stannar till. Ja, det gör jag. Vad fint sagt. Vad letar du efter? Något som jag inte har sett förut. Typ, vad som helst. Udda. Mestadels sånt som jag inte har sett förut. Du är inte bunden av någon speciell genre eller sådär? Nej, det cirkulerar. Det går i vågor. Ett tag är man ut efter den ena, ett annat tag efter den andra. Det kan liksom kasta ganska mycket. Mm. Metal och klassiskt är inte min grej, men annars är det ganska öppet. Ganska brett. Ja. Ofta tittar man på något som man inte har redan. Den där tror jag att jag har med ett annat omslag. Okay. Eller vänta. Det är typiskt en reggaeplatta som man vet att det är bra, men så kanske man har med ett annat omslag, en annan pressning. Jag har inte sett någon annan massa ner. Mm. Den är väldigt bra. Ja. Alltså du vet, det här nördnivån blir ganska hög, ganska fort på en sån här grej. Numera så kan man ju googla allt. Så man tittar efter på sin telefon här för att få lite extra fakta där hjärnan inte räcker till. Ja, så. Använder du ofta nätet för att hitta min musik? Ja, framförallt använder man nätet för tips och annat sånt liksom. Ja, det gör man ju. Det är klart. Man använder väl fan nätet projektet till allting. Är det enbart vinyl eller kommer du köpa CD också? Ja, CD har man ju köpt, men liksom, jag känner inte att min generation har inte samma relation till CD-skivan som man kan ta lite in i. Det är sånhört redan. Jag har ingen aning om det. Det vet inte jag heller. Är det inte en jazzplatta då? Eller är det en soul? Soul bag. Soundstage 7 borde vara en soulplatta. Är det en japansk utgåva? Ja, det är det. Ah. Vi har varit utan fungerande vinylspelare under flera år. Men nu har jag övertagit min pappas gamla vinylspelare. Så nu är vi liksom, nu har vi hela att fylla på igen. Och så att, vi är nog ett mellanläge där vi varken har CD-skivor eller Spotify-listor eller alltså så. Så det är ganska härligt på ett sätt. Och få börja samla på sig igen. Men alltså, vi är nog ett ganska knäppt hushåll på det viset. Så att min sambo han är en hårdrockare från början. Och jag är mycket mer åt soul, hiphop och liksom en sån här singer-songwriters från 90-talet liksom. Så att, ja, ganska mycket liksom strid emellan vad som ska lyssnas på. Och han lyssnar mest på män och jag lyssnar mest på kvinnor. Så, ja. Så nu ska han få sig en uppsättning karar framförallt. Så det är bara Bowie och Rod och så ska jag hitta några svenska gamla snygga omslag, har jag tänkt. Som i John Coltrane, Giant Steps och så vidare. Ja. Är det är här man hittar den på skivbörsen? Här hos direktör Gomes. Han är outstanding. Hur ofta kommer du hit? 2-3 gånger om dagen kan det bli. Okay. Och var kommer ditt intresse för jazzen från? Det är sedan barnsben. När man är uppvuxen efter kriget, då fanns ju bara jazz och sport. Då. Det var inte så mycket att välja på, förstår ni ungdomar, utan man fick ta det som fanns. Vi var inte bortskämda på något sätt efter kriget. Mm. Prata med din mormor och farmor för att höra hur vi hade det. Har du någon sån här riktig favoritplatta kanske som du kan tipsa om? Det har jag inte utav alla 9000 plattor. Är det så många? Ja. Ödöskiva, vilken skulle du ta med dig? Niklas, det går inte att säga det. Nej, jag vet. Det är svårt. Kanske Charlie Parker, Red Norvo, sextetten från 1945 tror jag det. Det är nog det bästa kanske. Vilket bra val. Ja. Varför just den? Ja,
Din Svarte spelade ju överlägset bra då på 40-talet. Mm. De vita klarar inte detta. Vad lyssnar du efter på en jazzplatta? Vad är det som gör att du känner att det är bra? Oj, jag tittar på vilka kompmusiker. Och är de då svarta så är det bra. Ja, man kan enkelt uttrycka sig så. Då blir det bra. Förstår ni ungdomar? Ni har svårt att förstå det här, men de är så överlägsna. Mm. Tack så mycket. Vad heter du? Claes Göran till och med. Claes Göran. Ja. Med C. Och två små prickar överallt. Kan jag tillägga. Ja, men det ska vi ordna. Varför är det? Ja, min moster var ju Phyllis i tyska, och ni förstår, det var, vi var så tysk påverkade här i Sverige. Ordning och reda, ni vet, ordning och reda. Och då ska det vara två små prickar. Du brukar ofta gå till skivbörsen? Hit? Ja, några gånger i månaden kanske. Ja. Vad letar du efter då? Men bara någon film och så, slår jag titta på någonting. Okej, det är filmer alltså? Ja. Inte musik alls. Ja, ibland men jag orkar aldrig veta. Alltså, det är för sällan jag vill ha. Jag vet inte riktigt vad jag letar efter, utan det är så här vad ögonen fastnar på, typ. Ja. Vad är det du lyssnar på? Alltså på vilket sätt lyssnar du? CD-skivor mest. CD-skivor. Och sen har jag har Spotify ibland och sådär. Men, så att radio ibland, men det är mest här radio, reklamfria kanaler i så fall. Nu får jag om jag har den då. Chansar. Ja, vi har köpt Yıldız Usmanova. Googla på henne, hon är... Ja, jag ser att det är något för dig. Drottning. Det ser roligt ut. Ja. Det är alltid roligt att komma hit. Förra gången jag var här så sa jag bara Lennart Duvsjö, så plockade han fram 18 vinylsinglar med honom. Passion för musik. Hit kom jag 1975 kanske i den här butiken och letade vinylsinglar. Jag kommer ihåg exakt vilka länders vinylsinglar, Eurovision, vilka artister, vilka år, allting. Härliga minnen. På sista tiden har det varit mera CD då, och så kommer vinylen igen. Och slagersamlingen består av massor med godbitar. Från Azerbaijan och Grekland och Marocko och Turkiet. Och you name it. Men, handlar du mycket skivor än idag? Ja, jag gör det. Faktiskt. Myrorna och skivbörsen liksom. Det är de nya jaktstråken. Och så utomlands. Fort jag är utomlands är det första jag gör är att kolla en skivaffär. Alltså för mig personligen så köper jag inga nedladdningar. Jag köper inga nedladdningar. Jag har inget konto att köpa nedladdningar. Då går jag hellre köpa en skiva från 1981. Eller en stort vinylalbum eller någon samlingsbox eller så. Hellre än att köpa den senaste grejen som nedladdning. Men det är ju en generationsfråga. Jag inser ju att om 50 år är det helt annorlunda, men då lever inte jag så. Nu finns de ju knappt i fysisk form längre. Fast du kan ju hitta gamla fina fynd här. Fill in the gaps. Eller hur? Absolut. Mm. Nu har jag det mesta då, men jag tipsar ju mina kompisar att gå hit. Mm. Och nu är det Eurovision snart och då kommer de från alla länder hit. De gör det? Absolut. Mm. Och då tar de en lov då i butiken här? Och... Ja, vad jag har förstått så är det här ett av Europas liksom second hand tätaste stråk. Det är klart att de kollar. Mm. Tre slagerfavoriter. Absolut, all times. Genghis Khan såklart. Waterloo naturligtvis. Och så får jag väl säga en som var med i år, ett hårdrocksband som heter Eclipse, bästa låten i Melodifestivalen i år. Runaway. Genghis Khan var... 79. Västtysklands bidrag. Det har jag hittat vinylskivor på här nere i källaren. Jag hörde precis att du har skrivit en bok om
skivbutiker, stämmer det? Ja, inte bara om skivbutiker. En skivsamlare som är Marer heter den. Den handlar om mitt lyssnande och köp av skivor i 40 år ungefär. Och den här butiken som vi står i nu är ju med förstås. Bland många andra skivbörsar här i Stockholm och på andra håll. Jag ville dela med mig av min passion för musik och det tycker jag har varit med om så mycket och lyssnat på så mycket så jag vill förmedla. Liksom. Till exempel så tycker jag ju att musikhistorien borde skrivas om lite grann, just den här med vit-svart musik. Hur viktig den svarta musiken var innan den vita rockmusiken kom till och att man ofta glömmer det eller kanske inte ens känner till det. Liksom. Det kom någonting före Bill Haley och Elvis liksom, som de var helt beroende av. Och i många fall tycker jag att det är bättre än det som gjordes av de vita artisterna. Men de vita fick ju ett helt annat genomslag liksom, och blev megastora. Köper mycket skivor själv? Ja, det gör jag fortfarande. Det blir väl minst en runda i veckan i alla fall. Ibland två. Och så köper jag ju på nätet förstås. Det kommer ju så mycket nytt. Jag prenumererar på en tidskrift som heter Songlines. Mm. En engelsk världsmusiktidskrift. Och där får man ju en CD med varje nummer. Man får ju nya tips hela tiden. Liksom. Det är kul. Och det är väl kanske det fina med musik, att det tar aldrig slut. Nej, precis. Och det, även om man inte skulle skaffa någonting nyinspelat från och med nu, så skulle jag ju ändå ha att göra bakåt liksom, och upptäcka. Jag gillar också väldigt mycket äldre gospel. Och tidig blues och sådär, pre-war. Och där finns det, verkar finnas hur mycket som helst. Jag tycker jag har lyssnat rätt mycket på det, men jag upptäcker ofta helt ny, för mig nya artister sådär, och grupper som, wow, vad är det här? Så att det är otömligt. Mm. Lyssnar du någonting på ny musik, alltså som nya artister som kommer idag och så vidare? Det blir inte så mycket då. Det är mest inom världsmusikgenren då. Men det är klart att enstaka sådär. Jag lyssnade på en svensk tjej som hette Alma Jebio som gjorde någon sorts jazz-popplatta här förra året som jag tyckte var skitbra. Och enstaka sådär. Men jag hänger ju inte med i nutida rockscenen liksom, eller så, popscenen, det gör jag inte. Ja, men det fanns ju ingen popmusik. Nej. I Sverige 1964. Nej, vänta, här har vi en raritet. Alltså, du är ju inte så gammal som jag, men ja, världens sämsta skiva, men nu är svindyr. Andy Warhol-omslag. Okay. Det är det enda som är vettigt med det. Rent musikaliskt så är det inte en musfjärten som gång. Den där har jag lagt ut på nätet för 5000 spänn. Och den kommer att bli såld. Skulle inte ni kunna berätta för mig hur det kommer sig att eller om du har någon teori om varför det just runt Sankt Eriksplan finns så mycket skivbutiker? Det är bara för att den här affären funkade så bra på 70-talet och 80-talet. Så de andra började etablera sig runt omkring för att liksom plocka smulorna. Just det är lätt stödigt, men som sagt, det var inte min affär på den tiden, men lite så är det. När kom du in i bilden? Jag har jobbat här sedan jag var 14 år. Okay, 1971 började jag. Ja. Men så det var inte du som startade den då? Nej. Och när startade du? 70 var en kille som hette Erland som hade bokantikvariat från början. Sen upptäckte han att skivorna gick ju mycket lättare att sälja än böcker. Och sen kom Vasa Skivbörs eller bara? Vasa Skivbörs var här före. Ja. Faktiskt. De har bytt ägare rätt många gånger så. Ja. Men de var det här förut. Och sen som sagt, arga gubben på Fridhemsgatan fanns också. Vad hände med han förresten? Jag vet inte om han fick ett slaganfall till slut. Okay. Men krasch. Oj, hände det grejer. Men han kastade bland annat en cykel på någon i butiken så att när han var arg. Ja. Nej, men det här är nog bästa stället i Europa att köpa skivor faktiskt. Det är bra priser och svenskarna köpte mycket. Mm. Har svenskarna liksom bevarat sina vinylsamlingar på ett bättre sätt än andra? Ja, de har inte trashat det på samma sätt som söderut. Jag menar, om du åker till Västindien eller Brasilien eller bara Sydeuropa så ser skivorna mycket, mycket sämre ut. Mm. Svenskar var väl ganska rika och tog hand om saker. Är det stor ruljans på... Bra skivor flyger ut. Ja.
Alltså problemet är väl att få in bra skivor till en hyfsad band. Ja. Ja, vi är ju inte audiofiler någon av oss, framförallt inte jag. Vi är väldigt lite samlarobjekt också, på det är vi ju. Ja. Vi är nog mer musik. Vi gillar musiken faktiskt. Mm. Ja. Så att, nej, vi har inte, alltså vi, den här butiken är inte full av rariteter på det sättet. Det är ju rariteter om man tänker musikaliska rariteter. Men det är inte så att vi sitter och gottar oss med så här skivor som kostar tusentals kronor. Ja, vi är lite för billiga faktiskt. Så bra grejerna försvinner. När CD:n kom, det är många år sedan nu, påverkade det er på något sätt? Absolut, ja. Och det jävligaste med CD:n var ju att helt plötsligt var man tvungen att plocka ut de jävla skivorna och ha lagret bakom. Jag menar, det var ju så mycket lättare att hantera med vinyl, ja. Men CD-svart blev ju så extremt lätt att sno, ja. Och de var ju så pass eftertraktade i alla fall i början. Ja, just det. Nu är ju en CD inte värd någonting, men nej. Så var det inte förut. Sen när den försvann då, och i samband med Spotify och så vidare. Ja, nej, men det är klart det gick ner. Ja. Alltså det har påverkat oss som fan. Ja. Och vi såg det ju inte komma, kan jag ju säga. Men hela musikindustrin har ju, om inte dött, så i alla fall förändrats totalt. Mm. Ja, men det som är väl att vanliga människor, alltså förra året så kunde ju en person köpa en, vilken människa som helst kunde köpa en skiva och ge som en present, ja, till exempel. Men det funkar inte riktigt längre. Det är vanliga människor gör inte det. Då köper man något annat. Så att nu är man ju, de som köper skivor är ju väldigt intresserade av, av produkterna på något sätt, och sakerna håller sig då. Mm. Och Spotify kan ju användas i, alltså att man kan upptäcka nya saker. Och det var, alltså att man lyssnar där och sen så går man och letar efter den på LP. Mm. Eller på CD. Ja, just det. Där satt den igen. Men ni har lager där nere också. Ja, det är skivor överallt. Partygas från 50-talet. Den är ju, svänger så det svartnar. Ja. Mm. Candido. Jättebra slagverkare. Här tog jag bara uppfattningen om man ska ha en 10 kronors skiva som går att fynda på bilbörsarna, så tycker att den är bra. Bra 10 kronors skiva alltså. Nej, klassiker. Ja. Och här hittar vi lite dansmusik från Colombia från 60-talet. Okej. Okay. Också så här, inte containerfynd, men sånt man kan ju ta här. Ja. Intressant. Det var Al Cone som spelar sax på den där, och han spelar på den där också. Okay. Också bra. Snyggt omslag. Kan man rama in. Folk skinner kött. Superhjälte. Undisputed Truth, det här är bra grej. Om man gillar sin funk. Sesa. Norman Whitfield har pratat. Rolls Royce. Fungerar man vill ha sin soul som ett gott Pinot Noir. Bengt Sand sjunger supervisa tillsammans med Rune Andersson. Det kanske kan vara något. Inbjuder till fest. Det här är bra. Lill i sitt esse.
klippa oss nu då? Ja. Då en svensk Dusty Springfield. Det här är... Det här är kvalitet. Basse Wickman. Son of Cathy's Clown, spår 1 på sida B. Fin jävla lyxpop. Best of med Gladys Knight and the Pips funkar alltid. Ja, Magnum. Alltså nu får jag väl halva Sveriges kvällstidnings kår på mig. Men de gjorde några bra låtar faktiskt. Den som säger något annat ljuger förmodligen eller är svårt mutad. Start Talking Love är pop. Så är det bara. Går på Strängen och Status Quo. Jag tror att det här är en av Strängens favoritplattor till och med. Det är bra grejer. Här var de som mest angelägna skulle jag säga. Oj, oj. Elvis No Develop-platta. Sammantaget kanske inte hans bästa, men det finns spår här som inte är av denna världen, skulle jag säga. She Thinks I Still Care, alltså den titeln, smaka på den. Hon tror att jag fortfarande blir mamma henne. Aj, aj. Robert Strängen Dahlqvist är kanske mest känd för att i slutet av 90-talet ha tagit över Dregans roll som gitarrist i The Helicopters. Ett skifte som tillsammans med kapellmästaren Nick Anderssons konstnärliga vision skulle göra bandet mer rock'n'roll än punk. Vid sidan om The Helicopters utvecklade Strängen också ett eget sound som frontfigur i bandet Thunder Express. Men han kände sig inte riktigt bekväm med att sjunga på engelska. Med hjälp av musikerkollegan och mentor Stefan Sundström skulle Strängen istället hitta sin svenska röst. I och med detta blev Thunder Express dundertåget och år 2009 kom också albumdebuten Skaffa ny frisyr. Året därpå landade uppföljaren De feta åren är förbi på skivdiskarna. Den här gången med ett djupare och mer personligt sound. Ännu djupare och kanske ännu mer personligt blev det på den första soloplattan under namnet Robert Dahlqvist. Här samsades skarpladdade elgitarrer med finstämda stråkarrangemang signerade Martin Hederos. Idag, på självaste Record Store Day, är Strängen tillbaka med 7-tumsvinylen Rocken är inte död. Själv beskriver han soundet som tidiga, tuffa Status Quo på svenska. Jag träffade Strängen i Bagarmossen. Vi pratar om hur han hittade svenskan, hur han ser på sin tid i The Helicopters och om vad han vill säga med den nya singeln. Dessutom fick vi en inblick i hans stora vinylsamling. Men först, ett smakprov från Rocken är inte död. Yeah.
alltså bara titta. The Guitars That Destroyed The World. Ja, det är liksom en samlingsplatta med gitarrrock. Och här liksom, via liksom den här etiketten så hittade jag hits som jag inte hade hört innan med Johnny Winter, Rock'n'Roll Chico, Don't Look Around med Mountain. Ja, just det. Och Bugs Boogie med Blow Is The Cult. Och då var liksom tack vare den här som jag... Mycket tack vare den som jag började lyssna på Mountain till exempel. Ja. Upptäckte att John Winter hade massa bra låtar förutom bluesen. Ja, just det. Och sedermera så hittade jag ju Still Alive and Well med Johnny också. Mm. Den har jag också här tror jag. Någonstans. Det är otroligt fult omslag. Åh oh, herregud, ja. Men en jävligt bra skiva, ja. Mycket bra gitarr och bra ljud också. Still, han var ju på någon behandlingshem där. Ja. För han har festat lite mycket. Så kom han tillbaka med Still Alive and Well. Ja. Vad har jag mer av? Här är ju fruktansvärt bra. Den där, ja. Absolut. Gina Carbine. Ja. Men det är ju mycket, ja. Det är mycket så... Man hittar någon låt som är grym på den här och så tänker man, undrar vad de lyssnar på. Och så influenserna där, det var MC5 och så går man vidare. Precis, och så här, ja. Och det är väldigt mycket så jag har hittat musik. Mm. Här tycker jag är... Ja, den där är fin. Ja. Den här är så jävla bra, den här live-skivan. Vilket hungrigt och bra band han hade här. Mm. Ultron där, men... Han håller säkert inte med, jag får nog, skulle ha fått en propp på om jag har sagt att det här är bättre än det han gör. Hur stor vinylsamling har du? Jag vet inte, det är väl kanske 1500 LP-skivor eller någonting. Mm. Det här tycker jag är skitbra, med Savoy Brown. Ja. Fantastiskt omslag. Ja. Vit blooms. Sen är jag visa upp den också. Ja. Sen är jag gillar ju alla kingarna, alltså Albert och Bibi. Mm. King. Framförallt gillar Freddie King. Just det, ja. Han tycker jag är bäst av alla kingarna. Alla de tre har ju väldigt egen stil så här. Men Freddie är tuffast. Ja, och så fruktansvärt bra sånger. Badass. Ja, spelar med tomplektrum. Det låter väldigt, ja, väldigt, väldigt speciellt. Ja. Tuffing. Mm, det har jag lyssnat mycket på. Och det är... Men vad är det som gör honom tuffare än B.B. King? Men B.B. King, han spelar så mycket dur. Mm. Det är så glatt. Det är så glättigt. Minns du hur du kom i kontakt med musik då för första gången? Hör du något så tidigt? Jag fick den frågan ganska nyligen. Ja. Jag tror att det är brorsan. Okay. Eller jag är ganska säker på... Först alltid... Jag har alltid liksom pratat om att det var Kiss. Mm. Men det stämmer inte, för att jag hade ett kassettband. Så jag vet inte om jag hade tagit. Han är ju 10 år äldre än mig. Okay, ja. När jag kanske var 6 år med Kinks. Mm. Som jag har ett tidigt minne av. Men sen i 6-7 års åldern så var det ju, så fick jag Rock'n'Roll Over och första Kiss och brorsan. Mm. Och det här, det var ju oerhört starkt var det. Just det. Med sminket och tuffa elgitarrer och man seriefigurer liksom. Ja. Och spelar rock. Ja. Det var ju himlen för mig då. Just det. Och sen började du spela gitarr då i kommunala musikskolan, eller? Mm.
det rör sig om ett halvår kanske. Ja, just det. Jag blev så besviken eftersom man inte fick spela rockmusik. Eller spela tuff gitarr. Ja. Där det var kalinka och sånt där. Just det. Så... Ni hade ett uppehåll där ett tag, fick du liksom? Ja, det var det. Alltså från kanske... Ja, fram tills jag började på att gå på fritidsgården. Ja. Man fick inte gå på fritidsgården förrän man gick i sjuan. Men jag var där ändå. Mm. Och ja, kanske femte eller sjätte klass kanske då. Ja, just det. Men jag var där och så var det några fritidsledare som uppmärksammade att, att jag hade det intresset och var verkligen snälla mot mig och backade upp mig och pushade på. Fint. Fint. I fritidsgården har jag Dalabergs fritidsgård i Uddevalla har jag otroligt mycket att tacka för. Mm. Utan det så hade jag liksom inte gjort den här resan. Ja, just det. I Rocken inte död så finns det ju en textrad om att radion spelar syntpop och alla kids har tappat kontroll. Ja. Kan du känna dig frustrerad över den tidsålder du lever i? Nej, alltså så länge alla är glada kan man väl, men jag tycker bara det är väldigt tråkigt att, med hur tråkig radio har blivit. Mm. Det är verkligen inte, känns inte som att det finns något genuint musikintresse längre av förläggarna eller de som bestämmer vilka program som ska vara. Mm. Fanns ju lite mer, var lite bredare förr, känns det som. Ja, just det. Och känns som att musik, alltså spellistorna, att det är de. Jag tycker att det känns lite som att sätta på nu, eller titta på reklam-tv, som en McDonald's-reklam. Mm. Det är hitsen och eller vad man nu ska kalla det som spelas. Det är korta verser, jättemånga refränger, kort vers, refräng, slut. Och det finns liksom inget utrymme för eftertänksamhet eller att sitta och lyssna på wow, fan vilken häftig låt och vilket coolt ljud det var. Mm. Jag tror att det beror på att det har blivit så. Kanske för att folk inte lyssnar på musik på samma sätt. Det ser väldigt mycket i bakgrunden. Mm. Tänk på... För när man köpte skivor så var det ju lite av en... Man bara kom hem och bara... Just det. Så satt man på och så lyssnar man. Mm. Men nu trycker på Spotify och så är det där. Mm. Det bara är där. Det ska vara enkelt. Det ska vara... Eller det... Jag tror inte folk lyssnar på samma sätt. Nej. Varken på musiken eller på texten. Oj. Finns det någonting... för Spotify och andra så här, online-tjänster för att ha med sig någonting gott, tycker du? Eller är det ont? Alltså det som är bra är väl kanske det är lättare att upptäcka musik. Eller om man tipsar en kompis och så här, och att nu har ju inte jag Spotify. Nej. Jag vet inte, jag kan liksom inte riktigt svara på vad som är bra. Jag köper ju fortfarande LP-skivor och ibland CD-skivor. Det tycker jag är roligast. Just det. Men sen så har jag ju lagt in givetvis låtar och så och lyssnar i min telefon. Och så där. Men det är inte via Spotify. Utan det är musik som jag har köpt. Då. Just det. Mm. Mm. Sen är det väl jag tänker det som är tråkigt kanske med Spotify också, det är att det betalas inte. Nej.
Varför ska jag ge bort mitt jobb gratis? Mm. Jag tror inte folk heller kanske fattar hur lång tid det tar att spela in musik. Hur mycket jobb det är bakom och man kämpar för att det ska låta bra och så där. Så sitter folk och trycker på en komprimerad MP3 på Spotify och lyssnar i datorhögtalare. Mm. Det är väldigt tråkig utveckling tycker jag. Men det är inte bara för att jag tycker det så behöver inte det. Så att det är rätt eller fel. Yeah. Det är min tanke. Alltså om man sätter på radio idag så är det ju... Man blir ingen glad. Eller jag blir inte. Det är... Jag känner mig liksom som en sur, tråkig farbror, men det är jag inte. Men jag tycker att det gjordes mycket bättre musik förr. Jag tänkte att vi skulle backa tiden lite och snacka om The Helicopters och High Visibility. Ja, visst. Det var ju första din albumdebut som gitarrist i bandet. Ja, just det. Och med tanke på att Helicopters i och med den här skivan nådde en ny nivå kan man väl säga, både musikaliskt och publikmässigt, så undrar jag hur du ser på din roll i hela den processen. Så, den musikstilen som kom på High Visibility var ju redan på gång, kan man ju säga, med grande rock. Men rent musikaliskt så tror inte jag att jag spelade så... Alltså låtskrivarmässigt kan man väl säga så spelar ju inte jag någon större roll där. Nej. Eftersom det är Nickes skit. Mm. Det är ju han som skrev den. Men sen tror jag dock att rent visuellt och framförallt spelmässigt min sorts gitarrstil så tillförde jag någonting för bandet. Som jag tror kanske inte folk hade räknat med efter Dregen där som stod med sitt smink och sådär. Så jag vet inte vad. Nej, men det blev, visuellt så blev det något helt annat. Och så spelade jag på ett väldigt annorlunda sätt. Mindre punk och mer rock och blues. Hur var det att som 23-åring då, för du hade väl fyllt 23 när du hoppade på tåget där. Hur var det att som tidigare mer eller mindre okänd får man säga, snubbe från Uddevalla, helt plötsligt bli en del av kanske Sveriges största band? Det måste vara en omställning för dig. Eller? Ja, det var det ju verkligen. Förlåt, du är från Visby ska jag säga också. Ja, jag födde i Visby. Just man har uppvuxen i Uddevalla. Ja. Jag hade ju bott i Stockholm i några år, men och hängt ute på liksom krogsvängen och gått på rockklubbar så där i några år, men sen jag var 20. Men det är klart att det blev en jätteomställning. Inte som jag väntat mig alls. Det var från 0 till 100 verkligen. Ena dagen så stod jag och serverade på restaurang Peppar och någon månad senare så är jag liksom varit i både USA och runt om i Europa och Japan. Så det var ju verkligen en omställning. Jag ser det som en positiv, väldigt positiv tid i mitt liv. Jag tror. Eller det är väldigt få förunnat att få göra den resan fan och spelade som jag gjorde. Kanske att man i och för sig, man glömmer nog lätt bort det, alla jobb, resdagar och sånt där. Men
i det stora hela så var det väldigt roligt. Mm. Jag har läst någonstans att du hör av dig till Helicopters. Eller Nick Andersson då själv. Alltså när du fick reda på att det fanns en lucka där. Ja, det var egentligen till Robban och Bobba. Okej, ja. Som jag träffade på krogen. Både Robban och Bobba hade sett mig när jag spelade med ett band som heter Silver Machine. Okej. Okay. På Kvarnen hade såna här årsfester. Ja, ja. Jag vet inte vad de har det nu, men då var det alltid band som spelade där. Mm. Så spelade vi, sen snackade jag med Robban efter och då var det väl inte på gång. För jag visste att de skulle testa Mattias Hellberg. Mm. Och sen, om jag inte minns fel, så träffade jag på Robban på ett ställe som heter Starbar. Ja, just det, det är vid Mariatorget där. Precis. Ja. Och då var jag ju rätt stöddig. Mm. Sa att jag var så bra och sådär. Men kanske inte lika bra som jag var, men ja, jag minns i alla fall att jag sa att om det inte funkar nu så måste ni göra av er. Mm. Något sånt där. Sen ringde Nicke någon månad senare. Mm. Och så, men då höll han på att spela in, jag vet inte om det här var i slutet på 98 eller om det kan ha varit precis i början på 99. Mm, just det. Men Nicke höll på att spela in en skiva med Hydromatic som var i Holland. Okay. Så vi började repa någonstans vid årsskiftet utan honom. Mm. Och sen så började ju, det hände så mycket, jag minns, vi repade en jävla massa och sen var det bara pannan på. Ja. Så om vi fokuserar på dig nu som egen artist, så känns det som att du börjar liksom hitta ett konstnärligt hem när du hittar svenskan. Ja, jag tycker att det hände jättemycket mellan Thunder Express och Dundertåget till exempel. Mm. Hur tänker du här? Jag var inte jättebekväm med att sjunga på engelska. Mm. Men av någon anledning så blev det väl så det man skulle göra liksom när man spelar rockmusik. Då när jag gjorde den här första skivan. Mm. Men det, så har det alltid legat i bakhuvudet att jag vill göra det på svenska. Mm. Och så bestämde jag mig någon gång i slutet av Helicopters där. Jag tror att det var på sista turnén som jag skickade demos till Stefan Sundström och frågade om han kunde skriva till två låtar. Mm. Så spelade vi in dem och så gav vi dem till Razzia och så blev de med dialoger. Mm. Och så gjorde vi om en Thunder Express skiva där vi bara, inte alla låtar, tog några låtar från den och sen massa nyskrivet och så blev det en Dundertåget skiva. Just det. Så en del av låtarna finns på engelska redan. Mm. Jag tycker att det är så här, det var inget jobbigt utan det var liksom ett naturligt steg för mig. Mm. Och det blir så mycket mer ärligare när jag sjunger på svenska och mycket mer från hjärtat och liksom hela magkänslan och allting föll på sin plats för mig. Jo, jag tycker man hör det, att det finns ett det kanske öppnade en dörr till att kunna vara mer personlig. Ja, och dels nu skrev ju Stefan en del texter och, ja, men sen började jag ju skriva själv. Det här är ju det. Jag vet inte, jag hade nog inte riktigt vågat utan Stefan. Han var bra och läste igenom en del och sådär.
Jag tänkte fråga om det också. Vad har han betytt för dig som musiker? Och... Som musiker vet jag inte jättemycket. Men som, eller mer än att jag har ju varit med på hans skivor och vi har turnerat mycket. Men som person och som vän. Person, så han har betytt jättemycket. Och haft väldigt roligt att turnera och spela med honom. Jag ser väldigt mycket upp till Stefan och tycker om honom jättemycket som människa. Men han har varit väldigt positiv inför det här, när jag gjorde Dundertåget-grejen. Han var väldigt snäll och sådär. Och du samarbetar med honom även på den andra skivan? Mm. Några låtar där med, och så några på solskivan också. Ja. Men det har blivit att jag skriver mer och mer själv. Och det har jag, det vågar jag liksom inte riktigt. Men jag får jag sa det förut, Olle Ljungström sa, jag frågade om han kan sjunga om vad som helst, så sa han att om man menar det så kan man det. Då kan man sjunga om trasan och bananer liksom. Bara det på riktigt. Ja. Vi backar lite. Kiss pratar vi om. Jag tänkte på en låt som heter Åker tåg. Från din solodebut som är Robert Dahlqvist. Ja, just det. Det slog mig att, för mig är det något av en svensk bett. Kan du kännas vid det? Jag tänker dels lite på texten, men sen även de här stråkarna som kommer in där. Jag har faktiskt aldrig tänkt på det. Det var... det är ju Björns låt. Gör hon så? Ja. Jag satt och lyssnade på massa av hans demos. Och så fan, den här vill jag göra. Men jag tyckte nog... Jag tyckte mer det lät som någon slags... Tåb eller Cornelis, tänkte jag. Men texterna skrev jag. Och den gjorde jag när jag åkte tåg. När jag var låg. Som jag sjunger. Precis så. Sen så var de här Göteborgs symfoniker eller vad det är. Som de på det. Så den blir väldigt stor och fin. Martin Hedros skrev stråkarret. Fan också. Jag sjung fel text, tror jag. Nej, just det, är roligt. Vi får ta om det. Ja. Förlåt. Kör upp. Okej. Thank you.
så. Utan gitarr och sol och sådär, men det blir svårt att få till. Jag har fått sånt. I det här första avsnittet av Graalen har vi fått en hel del fina musiktips. Själv håller jag Niklas Korsells förslag i Bob Brookmeyers Kansas City Sound från 1958 som veckans tyngsta. En riktig rallarsving till platta som funkar utmärkt tillsammans med en sval gin och tonic. Gärna på fredag kväll och innan jag sätter mig i taxin på väg ut i natten. Redaktören å sin sida, han går igång på Claes Görans favorit i Red Norvos Fabulous Jam Session från 1945. En intensiv jazzfest under ledning av just Red Norvo och med coola katter som Charlie Parker, Flip Phillips och Dizzy Gillespie på blås. Vi stämmer också in i Strängens hyllning till Ulf Lundells livealbum Natten hade varit mild och öm från 1977. Frågan om en svensk artist någonsin har varit närmare Rolling Stones soulsaltare 70-talsrock. Eller om Lundell och hans mannar faktiskt bräckte stenarna på den här plattan. Det är någonting som vi har diskuterat. Hur känner ni? I nästa avsnitt av Graalen ska vi bland annat prata med Anna Gavana som tillsammans med Anna Öström har skrivit boken DJ-liv, historien om hur diskjocken erövrade Stockholm. Mer information om det får ni om ni håller utkik på vårt Instagramkonto Graalen TV. Glöm nu inte att ställa in telefonen på flygplansläge när du ska spisa vax.